Det är 10 och vi har 11 ekipage bakom bilen, svingar 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar då fältet. Galopp hade vi för 1 Hot Tub snabb från början, 3 Yorktown Gunner längre ut i banan, 6 Karamba Hall, 7 Iceland. In mot den första svängen, 6 Karamba Hall leder med 7 Iceland på utsidan, bakom 3 Yorktown Gunner, 4 Andalou. Ur den första svängen då har vi 7 Iceland i täten, där bakom 6 Karamba Hall, 3 Yorktown Gunner, som fjärde följer 4 Andalou. Upp till 500 meters passeringen, det är 7 Iceland som leder. Halvvarvet har vi passerat på 1:13. 50 inner för 5 Västerbo Miguel har i sin rygg 10 Access Thoman, bit ner i andra 9 Laritz Supergirl, 12 Bob Hope. Invändigt 2 Socker Mickey, 1 Hot Tub, allra längst bak i fältet nummer 11 Carmel. Men det är 7 Iceland som anför. Där bakom 6 Karamba Hall, 3 Yorktown Gunner, som i sin rygg har 4 Andalou. Där bakom 5 Västerbo Miguel. Upp till 1000 meter med 7 Iceland i ledningen. Ett varv som vi har travat på 1:15,3. 7 Iceland leder här med 1500 meter till mål. Där bakom skuggar 6 Karamba Hall. Fram i andra nummer 9 Laritz Supergirl, som i sin rygg har 12 Bob Hope. Tredje ytter då för 11 Carmel har i sin rygg 1 Hot Tub. Bakom 3 Yorktown Gunner har vi 4 Andalou. Det är invändigt 5 Västerbo Miguel, 10 Access Toma. Avslutar det gör 2 Socker Mickey. När vi alldeles strax går ut på slutrundan, 7 Iceland före 6 Karamba Hall, 3 Yorktown Gunner. Där utvändigt 9 Laritz Supergirl, 12 Bob Hope. Stöter från kön, det gör nu 1 Hot Tub. När vi nu har ekipagen med drygt 800 meter till mål ut i spåren, 12 Bob Hope, 11 Carmel. Strax upp till 2000 meter. 7 Iceland före 6 Karamba Hall. Fram via tredje 12 Bob Hope, som i sin rygg har 11 Carmel. Samtidigt som 7 Iceland i täten travar två varv på 1:15,4. Leder här med ett drygt halvvarv till mål. Har nu 12 Bob Hope på utsidan. I rygg på ledaren 6 Karamba Hall. Där bakom i andra 11 Carmel. Ett Hot Tub. De är här i mitten av slutsvängen. Han ser ut att sitta på leken. Invändige 7 Iceland har fortsatt längden till utvändige 12 Bob Hope. I rygg på ledaren 6 Karamba Hall. Leder här vid upploppets början. Det gör 7 Iceland före 6 Karamba Hall. En bit ner 12 Bob Hope. Det är 7 Iceland före 6 Karamba Hall som får chansen här i slutskedet. Men invändigt där har vi Kihlström. 7 Iceland!